All right. Så ny video då. Bröst på schemat. Vi ska faktiskt köra valis nedbänk för en gångs skull. Sådär. Magnesium liksom så att man får grip liksom. Men det känns lite weird, du vet, koordinationen liksom så här. När du kör valis smitt får du liksom, ja, upp ner såklart. Men också om du har en viss smitt som jag har så är det lite balans liksom. Men du får ingen koordination liksom. Vilket är liksom vart vi vill ha stången så här liksom. Och det är det som jag saknar, så det kommer göra att man kanske inte kan lyfta lika mycket som man vill. Och jag är rätt hundra på det här sättet kommer gå sådär. Men jag räknar med det, så det kommer nog bara kunna bli bättre än vad jag tror liksom. Så får vi se. Har vi en som hjälper en i så fall. Typ som att vikten bara kommer plötsligt liksom. Ja, det är inte sant. Oj, oj, oj. Nej, fy fan alltså, det är så jäkla weird alltså. Fy fan vad skumt det känns alltså. Färre än typ 5-6 reps så vill jag. Jag vill i alla fall göra en sexa. Jag tänkte att jag kanske skulle ha det. Nej, det känns weird alltså. Men om man ger typ några pass så tror jag att man är inne i det igen liksom. Absolut. Ska du börja köra eller? Alltså jag tror inte det är helt omöjligt alltså. Det känns ändå bra. Ja. Det är när man behöver justera, som jag märker nu när jag körde andra på 100. Det är typ var man vill ha stången så att man träffar mer bröst. För jag vet ju hur jag ska få så det känns bra i brösten. Men det är nog lätt att när man vill få upp, du vet, att man börjar använda axlarna. Man ska väl inte vara rädd liksom. Nu har man fast kört ett sätt, så nu är man liksom, nu kommer tekniken vara 10 gånger bättre än första. Då vet jag i alla fall att de här kommer jag nog kunna lösa. Så när de ser att jag kör här och sen ryter jag lite för att jag precis ska klara sista repsen. Ja, då kollar de som att man pratar med dem. Så jag bara, jag vill inte ha ögonkontakt med dig nu. Jag vill inte se det ens liksom. Ja, nej men nice. Right, och så andra bröstpressen, och jag har faktiskt inte filmat den här. Men nu filmar jag den, så yeah. Alltså, det första är ju såklart med upper chesten, han skulle säga lite mer helheten. Just för att jag armbågar mig utåt på första medan jag får med ner den här liksom på andra. Det är bara att känna själv när du pressar så versus så. Vad som poppar och vad som inte poppar. Och det är bara också att kolla muskelfibrans riktning, så får man lite science på det hela också. Eller ja, anatomi, men yeah. You know, you know. Så två set här istället för första som var tre set. Film whatever. Det blir alltid så mycket annorlunda när man har kört någon annan övning innan liksom. Ta lite på ett annat sätt, så resten av passet, stats, blir inte riktigt samma liksom. För att innehållet innan har inte varit som det var senast. Men det blir nog jävligt bra det här. Oof.
Så idag är gymmet jävligt crowded, men det förstår man ju. Hantlarna så hade det aldrig gått alltså. Får bli öka nästa gång också, så jag ökar 1 kilo typ varje gång. Det går alltid på grösa, så det är fucking förligt alltså. All right, så nästa övning är då typ tricep extension, som är typ, alltså du drar som ett X, kallar vad fan du vill, katana, okej. Okay. I alla fall, poängen är att du liksom gör som att du drar upp skulderbladen och sen bara driver du armarna, eller vad ska man säga. Du driver armarna bakåt liksom. Så träffar vi mycket liksom där muskeln är som kortast, där är det som tyngst, så basically slutet då. Alright, så då har jag köpt såna här cuffs för att de på gymmet är riktigt, kolla på dem. Ser ut som att de har legat ute i 15 år och sen liksom, ja, någon spytt på dem liksom så här. Så what the fuck liksom. Så 3 set här och sen har vi overhead extensions med rep efteråt då. Så nevertheless, let's go. Fan, den här övningen är riktigt jävla tung. Alltså, även om man försöker kontrollera alla repsen och det ska bli så är det så här. Ökningen på det här stacket är så här. Så jag vet, jag gjorde typ en 8 för typ 2-3 pass sen, sen blev jag sjuk. Då skulle jag precis öka till nästa steg. Och då gjorde jag typ en 5 och det var liksom asmycket stabilitet som försvann. Så i schemat står det att jag ska göra en 8 som mest på första. Men jag kommer typ på det här sättet se till att jag gjort åtminstone en 10 eller en 12. Just för att stabiliteten ska vara där. Jag menar, jag ser många som har typ, när de liksom väger för lite för vad de ska köra i en rörelse, så har de på sig något bälte eller liksom någon vikt på sig bara för att trycka ner. Men fan, det där tar ju också energi liksom från sättet, och det ser också jävligt weird. Alltså det är aldrig, kommer aldrig göra det i alla fall. Tycker bara att då kanske man ska köra någon annan övning eller justera utförandet eller någonting, för att det där är, ska du hålla på så i längden eller? Nej, då är det någonting som är fel liksom. Jag brukar någonstans tänka så här. Jag håller på just med bodybuilding. Det ska inte vara massa jävla utrustning. Inte mer nödvändigt, det här kan man kalla lite utrustning, men typ drarremmar, handledsskydd och det tycker jag, det kan jag förstå. Men resten känns lite overkill, typ sleeves är absolut inget för mig. Jag har dock kört med det, men jag slutade. Kände, alltså det var liksom så här, många andra körde med det. Man ville bara lyfta mer, men det känns som att folk bara har det bara för att de ska ha det. Och sen så tror de att det kommer göra att man lyfter mer, precis som jag. Att folk har gummiband, det köper jag inte heller liksom.
skulle aldrig skriva det till en klient, kör med gummiband liksom, så du kan köra mer vikt. Nej, om du har ont när du kör en rörelse, kör en annan rörelse. Det är väl för fan det mest basic som en människa kan förstå liksom. Har du lust att filma, ta över kameran. Right, hörni. Blev en liten sväng till bordet här också. Har på min hoodie alltså. Fan, någonting jag har börjat inse mig på senare tiden är att när jag kommer till gymmet, skit vad fan vad jag har på mig alltså. Det här är magnesiumtablett. I alla fall. Håren kanske kommer dyka upp sen, så då har ni svar på den i alla fall. Alltså så här, det är fett nice liksom att gå till gymmet och bara ha vad fan du vill på det liksom. Det ska vara nice, alltså för mig är det så här comfort before style. Men sen så såklart brukar jag ha en balans där liksom. Man går ju inte runt med kanske illrosa byxor och liksom en knallblå liksom t-shirt. Även om det är ganska snyggt. Nej, det är inte snyggt. Men liksom så här lite berry liksom. Polan kör valpress. Gött. I alla fall. Ja, exakt. Man måste köra vad det, känner inte vad det är, då har ni liksom fuckat i life. Nej, skoja. Nej, men det är bara kör din mål liksom, så har du löst problemet. All right, så vi har 80 gram flingor här. Ni kanske tänker, what the fuck, var det inte nyss 120 gram? Exakt. Ekvationen där kan ni räkna ut själva i kommentarsfältet. I alla fall. Så vi äter lite flingor. Flingor är gott, men det är också det första jag kommer be Abbe ta bort. Om jag får välja lite fett. Så här. Alltså såhär, mat är gott, men det är inte så gott att jag måste ha flingor efter gymmet. Det är bara att det är enkelt att äta liksom. Mm. Får vi se vad nästa video blir. Alltså det tror jag kan bli ett ryggpass faktiskt, för att det var ett tag sedan. Här, vi kör på alltså. Och jag kan säga så här, nu har jag varit på det här gymmet i 2 månader och jag är jävligt så här, ja, men det känns jävligt bra här. Och det är fler man känner här, fast ändå inte, om det makes sense. Det är fler man känner igen liksom, för det är typ public och det är typ Kalmars största gym. Men det är färre man hälsar på och har konversationer med, så det är det som är nice som fan. För att det förra gymmet alltså, det blir lite för mycket så här, man kommer lite för nära varandra, fast ändå inte så nära så att man liksom blev liksom bros. Men liksom, det är de här konversationerna som är jättetrevliga men som tar från passet liksom. Och de existerar inte riktigt här. Plus att mina close bros, de är här liksom. Riktiga polarna liksom. Och det makes sense. Och det är liksom som jag hade nog sagt så här. Det är nog bättre att få med bättre polare. För det verkar ju också när jag har mina lows att det är då man liksom ser vilka som är de riktiga. Och det är skönt att man har dem än inga alls liksom. Och att det är få av dem. Nej, men jag har bara insett det på senare tid. Alltså det är... Sen är det whatever liksom, men det är därför jag typ inte också så här försöker hitta massa nya polare liksom. Det kommer när det kommer, men jag försöker inte liksom så här komma för nära andra, för att det är så här, det är slöseri av tid liksom. Jag har inte tid med sånt där skit. Det är därför jag typ sällan också på Instagram håller på och ens bryr mig om vad andra gör och lägger ut och stör mig på saker. Alltså jag kan störa mig på vissa personer, men jag skulle aldrig få för mig att lägga energi på att skapa inlägg och stories och så här bara för prove and point, it makes no sense. Alltså så här, okej, jag håller inte med, men fuck that shit. Hur som helst, nu ska jag äta resterande flingorna här och sen så säger vi tack och godnatt. Alltså, jag hoppas ni diggade min posing liksom. Det kommer bli bättre snart i alla fall. Säg så.